Selma Lagerlöf blir den sista i sin släkt som både föddes och dog på Mårbacka. Men däremellan miste hon gården, den gick ur släkten vid konkursen efter pappans död. Och att köpa tillbaka barndomshemmet blev en av hennes livs stora föresatser. 1907 kunde hon göra det, det vill säga den ursprungliga, rödmålade lilla herrgården som hade gått i släkten i så många generationer. Så småningom så byggde hon om den oansenliga gården till ett snofsigt säteri, precis som hon i mogen ålder låtsades att hon fantiserade om när hon var liten. I ett barns memoarer skriver hon: "När som jag blir stor vill jag allt gärna bo i ett hus som är vitmålat och har övervåning och skiffertak och en stor salong där den kan dansa och leka när den har kalas." Och det var precis så som det nya Mårbacka såg ut. Det stod färdigt på hennes 65-årsdag 1923, en ståtlig herrgårdsbyggnad, park och jordbruk och laggård och djur. Hon sålde hö och grädde och drev en rätt känd skräddmjölstillverkning som heter Mårbacka Havrekraft. Mängder av turister har gått igenom det huset genom åren. En sensommardag för många år sedan så gjorde jag det själv. Skymningen vaggade in från Fryksdalen och några spiraler tobaksrök steg upp från Bersån i trädgården där löjtnant Lagerlöf, Selmas pappa, brukar ta sig en punschtuting med vännerna förr i världen. Sen blev det värre. Mårbacka, som man kallas, började med en sup före frukost och två supar före middag, och till slut började han blanda tobak i groggarna för att få dem tillräckligt starka. Det gick åt pipan förstås. Konkurs och ruin. Jag satt ensam i den här herrgårdsbyggnaden i ett gammalt skräprum där Selma Lagerlöf hade samlat häftade böcker och tidskrifter. Jag hade diskuterat Selma Lagerlöf och lyssnat på urkramade anekdoter om Selma Lagerlöf och förevisats målningar och gipspjäser som föreställde Selma Lagerlöf hela Guds långa dag. Men så kom blicken någon tillfälligt att falla på en hylla där uppe i skräprummet i halvmörkret. Där låg några dammiga grunker, en käpp med en gummidoppsko och en rad skor och knäppkängor med vänstra klacken betydligt förlängd. Det var en låghalta Selmas gamla kängor som slutade knarra för snart 40 år sedan. Mycket lite magnifika, mycket rörande där uppe på skräprummets skohylla. Drottningen med den förkrossande ryktbarheten försvann ut genom fönstret och in i kammaren linkade en mycket trött och mycket erfaren och mycket närvarande gammal kvinna som aldrig någonsin miste sin vardagsfattning. Hur långt och till hur många ärones stränder seglatsen än förde henne. "Denna lady har en mycket stark stjärna", hade en orientalisk spåman sagt till henne när hon var i Jerusalem. Och det kan väl gälla lika bra som något annat att förklara det oförklarliga i geniet. En mycket stark stjärna måste ha lyst över grantopparna i Östra Ämteviks socken när Louise Lagerlöf födde sitt fjärde barn, som i dopet fick namnet Selma Ottilia Lovisa. Svenska folket slängde ju tidigt titlarna med Selma Lagerlöf och kallade henne för Selma. Själv var hon betydligt njuggare med intimiteter och var hela livet väldigt sparsam med upplysningar om sitt innersta. Inte heller hennes dikt ger några klara svar till ett frågeformulär om hennes livsåskådning eller hur hon var. Det kanske delvis var den personliga förtegenheten som satte igång pratet om henne, för visst pratades det. Det kunde hon själv inte varit ovetande om. Det var väl en klåfingre, men kanske inte alldeles fördömlig önskan att liksom komma henne lite närmare rent mänskligt. Man puttade ner henne från litteraturtinnarna. Man liksom målade några kärringsträck i rikssagotantens visa och vänliga ansikte. Nog skåps upp Selma och tvätta sig sällan. Snål var hon också. Alltsammans lögn och förbannad dikt.
Men Selma Lagerlöf var inte den som hade mål i mun när det gällde att försvara sig själv. Men hur var hon då? Vem var hon egentligen? En väninna sa en gång att Selma Lagerlöf var en blandning av Lagerlöfarnas Gösta Berling-lynne och Wallrotarnas Ingmarssonska betänksamhet. Hennes mammas släkt heter Wallrot. Det kan ju hända att denna föräldrarnas inbördes olikhet satt igång några jul hos dottern. Det brukar ofta vara så. Löjtnant Lagerlöf var en charmerande och vardagstrevlig person, särskilt när det kom främmande. En glad värmländsk lax som beundrar de gamla kavaljererna. Men Gösta Berling var han inte. Det fanns den joviala fryntlighetens brack sönder nog så ofta under ett nervösare och mörkare kynne. Han hade nevrotikens skräck för allt som störde hans goda humör. Och den här bilden av löjtnanten som den välvillige löjtnanten, den är hämtad ifrån Selma Lagerlöfs memoarböcker. Och det var väl inte så konstigt kanske att den goda dottern en hel levnadsålder efteråt ger en idealiserad bild av sin älskade pappa som barndomens generöse glädjespridare. Mamman däremot, Louise Wallrot, var betänksam, fåordig, inte gränsen av direkt svårighet att uttrycka sig muntligt. Hon var en allvarlig pliktmänniska. Flitig arbetsmyra som lappa och laga och virka så länge hon orkar. När Selma Lagerlöf blev berömd så tog hon till sig henne och grannarna minns den hoptorkade lilla gumman i en fin vit spetshuckle bakom fönstret på östra gaven med utsikt över landsvägen. Men varför var det bara Selma utav Erik Gustav och Louise Lagerlöfs barn som blev ett geni? De bägge andra döttrarna var söta och rara och muntra. Äldste brodern Daniel blev en hygglig läkare efter att ha dröjt oändligt i Uppsala trots familjens brist på kontanter. Och att broder Johan inte var lämpad att läsa i bok, det borde man nog ha insett innan man satte honom i handelsskola. Här är en bild på gamla fru Lagerlöf med alla barna hos fotografen i Sunne. Den 22-årige Daniel håller armen kring Selmas axel och sin nyvunna studentmössa i handen. Arm i arm står den 16-åriga Anna, det var den sötaste flickan, dog ung. Tillsammans med brodern Johan som det sen bar ut för mig. Han gjorde en för hans närmaste svår konkurs och fick sen emigrera till Amerika på hopskjutna medel. Och sen vid mammas knä så stod den minsta tösen, den 10-åriga Gerda som sen dog i hög ålder, över 90 år, i Falun 1952. I ett avseende skiljer sig Selma Lagerlöf från sina syskon. Hon var halt. Vänstra benet var för kort. Hon har själv antytt vilken vikt man bör lägga vid det lytet som förklaring till att hon blev författare. Det var när Valborg Olander, hennes väninna, en gång frågade henne, eller sa till henne, du är då bland de lyckligaste människor i världen. Och Selma vände sig tillbaka och sa, vad skulle du säga om ett lyte som varje stund gjorde sig påmint? Men så till om det är det lytet som har gjort, som har tvungit mig att sitta stilla, att bli inåtvänd, som har gjort att jag blev författare. Hade jag varit frisk som andra hade jag väl nu suttit som fru åt någon bruksförvaltare. Det är lytet och kanske rädslan att som ogift mamsell tvingas äta släktens nådebröd. Det föddes ett kompensationsbehov hos Selma Lagerlöf. Hon beslöt sig för att bli en stor författarinna. Och det finns yttranden från genombrottsåren, kanske lite litterära, lite överdrivna, som visar med vilken till fanatism gränsande beslutsamhet som hon gick in för att lyckas. Denna sin okuvliga viljestyrka hade hon sannoliken bruk för senare i livet. Särskilt när den allt mer växande arbetsbörda hota och knäcka henne för sin diktnings skull, och den var det livsavgörande, så måste hon ofta isolera sig, måste hushålla med tid och krafter kring en ständigt hotad arbetsfred.
Lätt var det inte, det inser man när man tar del av alla möjliga krav på kontakter och hjälp och råd som folk utsatte henne för. Väninnan Barbro Olander har antecknat ett koncentrerat smakprov på allt vad man begärde åt Selma Lagerlöf under mycket begränsad tid. Varom man bett Selma Lagerlöf. Hon skulle skriva om Norrlandslöft, om prostitutionen, om hemsparbössor, svara på en enkät om unionskonflikten, skaffa inakorering till tyska damer och hustru åt obekant, skriva om idrottstävling i Falun, redigera en bok om Napoleon, avge yttrande om ett tandvatten. Det skulle aldrig gått. Och hela tiden hade hon att kämpa mot en allt bräckligare fysik. Det är gripande att studera hur hon, vilken plågsam envishet hon sliter med den outgivna avslutningsvolymen till sin stora Löwenskiöldcykel på 30-talet. Hon rör ihop namn, prästen Karl Arthur kallas för Karl August, Charlotte Löwensköld får heta Löwenström. Den förut så tydliga och klara handstilen är nu en mycket sjuk och mycket utbrunnen gammal människas. Och när diktandets svårigheter eller de eviga frågorna blir för tunga så finner man utrop bland manuskripten som: O Gud, hjälp mig. Kristus, Jesus, hjälp Selma Lagerlöf. Säg vad jag ska skriva. Men gasa gjorde hon inte förrän en hjärnblödning slog henne till golvet. När hon samlade gårdsfolk kring sig sista julen så sa hon att hon inte skulle vara med nästa år. Hon hade fallit av och var nervös och glömde att äta och sticka gallet när systern Gerda hade satt ordning en stickning åt henne. 3 månader efteråt så hördes en natten duns i taket på nederbotten. En flicka sprang upp och fann matmodern på golvet nedanför sängen. Nattduksbordet hade hon skälpt i kull när hon föll. Hon grät förskräckligt när man fann henne. Ett par eftermälen utöver världspressens fina tirader förstås. Torparen John Engström: det var trevligt så länge hon levde, då var en bärgad. Var det något fel var det bara att komma till henne och så var en hjälpt. Hon var lika emot alla. Eller den gamla husföreståndaren innan, fröken Lundgren: hon höll sig alltid till det rätta. Det må vara aldrig det. Och aldrig får jag en människa jag tycker lika mycket om. Jag säger det inte för att hon var fröken Lagerlöf som är världsberömd. Om det var en som gick med påse tyckte jag lika mycket om henne för det. Gott huvud hade hon förstås. Hon förstod sin sak. Och när människan gör det så blir hon åtlydd. Naturligtvis hade fröken Lundgren rätt. Matmodern hade gott huvud och hon förstod sin sak. Fast huvudsaken kanske inte precis var en disciplinfråga. Nu vilar Selma Lagerlöf och hennes gamla husfröken i samma grav på Östra Ämteviks kyrkogård, en halv mil sydväst om Mårbacka. Hon blev 81 år och 4 månader gammal. Och jorden kom hon som vid den värsta stadsbegravning.
60 år tidigare hade hon varit en okänd, förbisedd hemmadotter och ständig panelhöna på herrgårdsbjudningarna. Och några år senare en utfattig och deklasserad lärarinna i Landskrona som satt på sina två vindsrum ovanför skolsalen och drömde om ett stort verk. Mårbacka var sålt, den älskade pappan död och familjen ruinerad. Och så skrev hon om en präst, Gösta Berling. Sedd med förnuftiga och realistiska ögon så var han ju bara ett socialfall. Alkis, utpräglat, arbetsskygg, depressiv, för vek, för natten och kölden. Men under sin skapares händer så blev han en beundrad och impulsiv och sorglös Dionysos med hjältebravur och karnevalshjärta. Med den boken så bröt 90-talet igenom i svensk litteratur. Som en hyllning till glädjen och festen och lättsinnet. Var den märkvärdigaste debutroman vi äger. Men det var också en bok om skuld och fall, botgöring och försoning. Kavaljerernas egoistiska svärmerier och njutningar får sin moraliska och sociala dom på slutet. Och därför blev boken också ett inlägg i en stridbar livsåskådning. Och sen fattar äventyr och tag i Selma Lagerlöf och fyller hennes mogna år och ålderdom med allt mer stigande ryktbarhet. Vilken kontrast mot hennes anonyma och blygsamma ungdom. Och hennes öde som den namnkunnigaste svenskan efter heliga Birgitta, vilken kontrast mot kvinnans dåtidiga ställning i allmänhet. Den litterära börsen har ju sina konstiga upp- och nedgångar, särskilt åren efter en författares död brukar ju ofta vara kritiska. Och det var de nog också för Selma Lagerlöfs uppskattning. Men det verkar som hon nu håller på att återerövra sin försvunna popularitet. Alla hennes stora romaner kom i nyutgåva julas. I höst kommer Charlotte Löwensköld som film på biograferna. Och nästa år så bjuder TV på en dramatiserad serie av Charlotte Löwensköld och fortsättningsboken Anna Svärd. Selma Lagerlöf blev ju med tiden rätt så van att uppträda offentligt i stora världen. Man tycker nog att det skedde icke utan visst nöje för hennes del. Hon fick ta emot Nobelpriset ur Gustav V:s hand. Hon leddes in i Svenska Akademin vid sekreteraren Erik Axel Karlfeldts arm. Kronprinsparet for till Mårbacka på besök. Hon uppvaktades av de vittra prinsarna Eugen och prins Wilhelm. Kalaserna var många. Och när hon fyllde 70 år och 80 år så gav Dramaten och Operan stora festföreställningar till hennes ära. Hennes hälta tillät inga häftiga rörelser och det gav hennes uppträdande en sån där lugn värdighet. Hon sydde sina klänningar hos Augusta Lundin som var Stockholms då för tiden finaste modellskrädderi. Och folk som såg henne intygar samstämmigt att i ordnar och diamantsmycket så gjorde hon ett väldigt förnämligt intryck. Håret i början gult blev sen brunt och slutligen grått, men det var alltid stort och rikt. Redan i 40-årsåldern fick hon skaffa löständer och det förändrade utseendet en smula, men den förnämliga apparitionen tog de aldrig bort. Och den klara, stadiga blicken och hennes blå ögon, den behöll hon livet igenom. Men inget privat smicker och inga rökoffer i världen fick denna sansade dam att mista fattningen. Marika Stjernstedt hade en gång lagt märke till hennes kvinnliga, utpräglat unga händer och komplimenterade henne för det. Du har vackra händer. Och sen lagade vred, kanske en aning kokett på fingrarna och sa: "Åh ja, jag har visst alltid haft det." Den här fransmannen Paul Valéry, som i vanliga fall inte var någon lysande vältalare, han tändes vid en middag till sån hänförelse av Selma Lagerlöfs ögon att den
galliska vältaligheten stod som fradga i mun på honom. Han sjöng ut hela sin devotion för denna sannskyldiga Homeros. Efteråt tog Selma Lagerlöfs bokförläggare, gamle Carl Otto Bonnier, henne åt sidan och frågade skämsamt hur det smakar att bli liknad vid Homeros. Åh jo, kom det vanliga stillsamma svaret. Åh jo, det var ju mycket trevligt. Det var vardagsselma i festskrud, aldrig paradoxal, aldrig med någon lysande originalitet i repliken, utan redbar och förståndig som en gammal bondmora. Samma duktiga gamla gumma som diskuterar gårdens angelägenheter med inspektorn vid måltiderna, eller som knåpar ihop sina egendomligt valhänta och charmlösa brev. Och så kontrasten, ingivelsens sierska som undret och fantasin hade rört vid när hon mötte sin diktsbekanta, ofta uppkrupen i soffhörnet och med en pappskiva som skrivstöd. Man har intryck av sig med Lagerlöf närmast betraktade sig som inspirerat medium, som till exempel när hon skriver till Valborg Olander, som en gång hade anmärkt på ett kapitel: har icke kunnat ändra, det kom över med en sån äkta ingivelse. Därmed att vi inte sagt att hennes diktning var någon lättvindig fjärilslek. Hon var en väldig arbeterska. Bland de outgivna manuskripten så ser man utkast som är skrivna på värmländsk dialekt, som naturligtvis lät hemvan för henne. Så hade hon hört de sagorna och historierna berättas när hon var liten. I andra utkast så lägger hon ordet i mun på sin faster Nana Hammargren, hennes barndoms oöverträffade historieberättare. Eller låtsas i några manuskript att hon berättar för de närmaste av sina anhöriga. Sen blixten väl hade slått ner i henne så var hon en väldig sträverska. Och systern Gärda hade nog inte riktigt fattat mekanismen när hon en gång skämtade och sa att en annan får arbeta och gno och kommer inte längre för det. Men Selma, som bara ligger på en soffa, hon skördar ära och guld. Selma Lagerlöf klagade ibland i mogen ålder att hon aldrig fick igång något ordentligt samtal med män. Hon hade väl märkt att karlarna antingen förstummades eller dolde sig bakom konventionella och allmänna kulturinlägg så fort hon tittade på dem. Det kanske inte var så konstigt att Selma Lagerlöf fick förbli fröken på den tiden. För vid den åldern när unga flickor började fundera på giftermål så var hon bara en låghalt och fattig och försagd hemmadotter och landsortslärarinna. Och sen hon väl hade fått för sig, som hon skriver, att det inte var på äktenskapsmarknaden hon hade någonting att vinna, så hade hon, som hon säger, bestämt sig för att bli en stor författarinna. Sina älskare fick hon möta i fantasin. Och man kan nog göra den reservationen att det bara är den trogna kärleken som hon riktigt lyckas med att skildra, medan den sinnliga passionen lätt blir lite teatralisk under hennes penna. En central plats i Selma Lagerlöfs livsåskådning utgör de otaliga variationerna på offertemat i hennes diktade värld, på övertygelsen att det osjälviska, frivilliga, utan tanke på vederlag utförda offret får sin belöning och bli till glädje. På det sättet styrs hennes diktade värld efter en plan som i varje fall i slutscenerna befriar den ifrån verklighetens bitterhet och arrangerar de mänskliga villkoren så som vi vill att de borde vara, men som de inte alltid, som bekant, är. Det är, står naturligtvis utom all fråga, Selma Lagerlöfs dikt är fylld av kristligt arv och kristliga tankar. Men kan man därför kalla henne för kristen? Alla lärarinnor och präster som har gett bort hennes romaner som premier och konfirmationsgåvor i generationer, de måste naturligtvis ha tryckt det, att de uttryckte kristna tänkesätt för snälla barn. Men det är nog inte så alldeles säkert. Hon skrev Kristuslegender, visserligen, men bara som personligt formulerade berättelser
om timmermannens lille son. De säger ingenstans någonting om att hon trodde att människornas synder hade frälsts utav Kristi offerdöd. Och därmed lämnade de också hennes ställning till den centrala punkten i den kristna Guds uppenbarelsen öppen. När det hade kommit ut en liten bok som heter Dog Jesus på korset, så skrev hon till väninna: för mig spelar saken ingen roll. Jag tror inte alls att Jesus försonade världens synder. Och ännu klarare besked ger hon till en djupt kristen finländsk professor: kunde du inte nöja dig med att ha funnit Gud och sluta med att tala om någon religionsform? Detta att ha funnit Gud är det viktigaste. Religionsformen är kanske utlevad. Kanske har den aldrig passat Nordens folk. Vi har ju aldrig kunnat bli kristna. Selma Lagerlöf levde ju i brytningsskedet mellan en förgången traditionsvärld och en modern tid. Hon tillhörde både farmordens gammelfruas värld av skrock och mystik och var samtidigt barnet av sin egen tid. Den här sprängningen av barndomens världsbild av hennes barnatro, den satte in redan under seminarieåren när hon läste till lärarinna. Och sen fortsatte det hela livet igenom med det misstroende förnuftets krav på sanning och bevis i de religiösa trosfrågorna. Detta hennes illusionsfria förstånd drog in henne i en tro- och vetande debatt utav ofta smärtsam våldsamhet. Hon vägrade att avsätta förnuftet och drömde samtidigt om ett evigt men inte föråldrat religionsinnehåll. Det kommer nog ett religiöst geni som löser gåtan, skriver hon till en väninna, så som den behöver lösas för vår tid. Men det religiösa geniet hade inte kommit när hon dog. Inte nu heller. Men hon vägrar alltid att ge upp sin brottning med kravet på en bevisbar religion. Det är frågetecknet som den dialogen alltid slutar med. Kunde hon aldrig räta ut till ett trosvisst utropstecken? Men på det frågetecknet lever hon delvis som författarinna. Så lite det i verkligheten blir kvar av den konventionella bilden av den välvilligt nickande drottningen i operaloger och salonger. Av den snälla gamla tanten som sitter på Mårbacka och läser tackbrev dagen i ända. Eller av det blida sinnet som har skonats från tvivel och strider av en mild gudstro. Framträder istället sanningssökerskan Selma Lagerlöf med hennes ofta smärtsamma motsatser och hennes ångest och förtvivlan när de motsatserna inte gick att förena. Det var strider som bara natten och kanske den gamla fröken Lundgren fick se. Strider som ingen kunde hjälpa henne med här på Mårbacka i min djupa ensamhet, som hon en gång skriver.